Okej, det här, välkommen till det sista föredraget som heter tillgivelse. Och tillgivelse, det är ju ett mycket viktigt ämne. Alltså det är ju centralt i det tredje testamentet. Alltså det är nog mycket viktigt. Men det var ju också mycket viktigt allerede på Jesu tid. Och det var ju det som var hans stora demonstration i korsfästelsen. Att man kunde tillgive lige fram sina bödler när man blev torturerad. Så en större demonstration kan man näppe tänka sig. Men tillgivelse kan ju betyda många olika ting. Och så därför är det viktigt att förstå. Allt i det tredje testamentet drar ju sig om att lära sig att älska sin nästa. Att vi ska komma till att älska allt godomen och sin nästa och alla ting. Men man kan ju inte älska någon samtidigt som man inte kan tillgive. Så det är en förutsättning. Man kan inte gå omkring och häda eller ha lust till att hämna sig på någon person och så samtidigt påstå att man älskar. Det dår inte. Så tillgivelse är ju en förutsättning för att man kan komma till att älska. Men som jag har förstått det så betyder tillgivelse i det minsta tre olika ting. Och vi ska kika lite på det där. Tillgivelse kan betyda att man ber någon om tillgivelse. För det att man har dålig samvittighet eller man vill neutralisera något som var man känner att man har gjort något förkert eller något slemt, så kan man be om tillgivelse för man har alltså skuldfölelse, alltså man har dålig samvittighet. Det kan också betyda att man blir tillgivet enten av det människa som man har gjort något förkert eller är godomen. Men än viktigare är det att man är i stand att tillgive själv andra människor. Så vi ska kika på de här olika betydningarna. Vi har ju ett behov för att få tillgivelse. Vi är ju övergångsväsenden som befinner sig på forskjellige utviklingstrinn mellom dyreriet og det riktige menneskeriet. Nei, nei, nei. Okay. Ikke pil. Det innebærer at det lett oppstår konflikter mellom den høye ideelle moralen som vi forsøker å leve opp til, og så den lever dyrske naturen stedet vekk finnes i bevisstheten. Och många människor, de upplever alltså sin egen otillräcklighet i humant hänseende. Kunde du inte lige gentage de två sista linjer? Jag fick det inte. Alltså det blir konflikter mellan det mänskliga, högre ideal och den dyriska natur som vi ser det väck har. Och det är ju den inre kamp som alla människor är nött till att man må övervinna det dyriska tendensen. Långt tillbaka, alltså vi har ju det här med synd. Den här föreställningen om synd som kommer från den judiska traditionen upprinnelig, och sedan har den också levt vidare i den så kallade kristliga traditionen. Och det finns ju också innan i islam. Så dessa känslor har ju blivit förstärkt av kirken och religionen. Och man menar ju att synden är något som har gått i arv. Allt sedan syndefallet i Edens häve, i paradisets häve. Det var ju sådan att Adam och Eva, det är ju en symbolisk fortelling det här. Men de levde ju i Edens häve och så begynte de att spisa av den förbjudna frukt.
Men Gud hade ju plantat det här trä i mitt av häven. Så det var ju inte pent av godomen att plantera ett trä i mitten, mitt föran ögonen. Så alltså de måtte gärna spisa livets trä, men de måtte inte spisa vad heter det? Kunskapens trä. Men för det så ville de dö döden, som det står i Bibeln. Men så kom slangen och förförte Adam och Eva och menade att när Gud vet att den dag som vi spiser det är, så vill vi få ögonen öppnade och vi vill kunna se allt så som godomen själv ser det och vi vill kunna forskel på gott och ont. Och bägge parter hade ju rätt och i verkligheten var ju slangen i maskopi med godomen. Så det var ju en välsignelse att slangen kom. För det symboliserar ju att de levande väsen de var mätte på lyset och de ville få sin kosmiska bevissthet förnyet i den fysiska världen. Och för att få den förnyet så må man alltså kämpa för tillvärelsen så man gör erfaringar så man lär forskellen mellan gott och ont så man till sist kan få kosmisk bevissthet igen. Och se alltså som godomen själv ser det. Så det var ju en välsignelse att de begynte att kunna spisa av kunskapens träd. Det är ju verkligheten, bevissthetens utveckling. Vad är bevissthet annat än ämnen till att skälna mellan gott och ont, rätt och förkert? Det är ju lite samma. Så hela vårt bevissthet är alltså skälna ämnen. Mellan, alltså hur man ska handla, hur man ska tänka för att få det resultat som man själv önskar. Så man lär stoffen att känna. Det är ju det som Martinus beskriver som kosmisk kemi. Men så var ju det ifölje den dogmatiska tron att det var alltså en stor synd att man begynte att spisa kunskapens trä. Men det var ju för det att de människor som skrev den text, de var allerede empatiska. De syntes att mörket var något förfärligt nog. Alltså de förstod inte formålet med att man ska gå in i mörket. Men det var slett inte någon synd. Men så mente de att nu, för nu an och så vidare i utvecklingen så var alla människor född automatiskt med synd. För det är det Eva hade spist det. Och jag känner ju också fortällningen om Kain och Abel. Så det var väl, var det inte Kain som dräpte Abel, sin bror? Eller var det tvärt emot? Ja, så man märkte att så satte det hela igång. Men det är också en symbolisk fortällning. Jag säger kun det här för att man ska kunna förstå hur den här föreställningen har uppkommit att Jesus kunde frälsa från synden. Det är ju nämligen så att man tänkte att godomen hade ju på en måte misslyckats med att skriva den människan i sin bild ifölje den traditionen. Och så måtte han rädda sin skrivelse genom att han sände sin son, som i verkligheten var han själv, ner till jorden. Och på den tiden så kunde man ju få, alltså man kunde ju rätta upp på sina synder genom att offra. Man offrade dyr och så fick man de goda och de onda, eller godomen, vem man nu tänkte sig på gott humör, så fick man hjälp liksom. Men så Jesus han gjorde ju det stora offringen, att han var godomen själv och offrade sig själv. För offret var ju nödvändigt. Det blodoffret var ju nödvändigt. På den måten så kunde alla människor bli frälst på den betingelsen att de trodde på han. Och anerkände han som sin frälse. Och så blev de befriade från synden. Och sedan kom ju en massa spörsmål. Vad så med de människor som levde för ord och så vidare. Men, eller så var man förtappt och kom till helvete. Så
Det er klart at med den tradisjonen så hadde mennesker mer skyldfølelse, og de følte at de var utilstrekkelige. De kunne jo forstå at de kunne ikke leve opp til, især efter Jesus som hadde kærlighetsbudskapet, og prediker hvordan man skal, altså hvilken værmål som er det riktige og et velsignelse. Men det merkte man mer snart at det kommer ikke. Og så kom jo også den tanken inn i den kirkelige kristendommen, i teologien, at det var ikke fordi at man selv kunne bli liksom Jesus. Det var umulig, men altså, det var nok at man kunne tro på ham, så var han det som vi egentlig borde være i stedet for oss. For det kan vi selv ikke. Men Jesus kunne. Og så genom at han offer sig, så behøver vi ikke anstrenge oss så mye, for han har allerede gjort det som vi egentlig skulle gjøre. Altså, man kan jo si at det er ulogisk, men det har jo levet videre i generasjon efter generasjon efter generasjon. Og så har jo mennesker den her skyldfølelsen, og de føler at de ville så gjerne være gode, men de kan ikke. Det er liksom Paulus, tror jeg det var, som sa at det gode som jeg vil gjøre, det gjør jeg ikke. Men det onde som jeg slett ikke vil gjøre, det gjør jeg alligevel. Jeg kan ikke annet. Og det er jo det dilemmet, så føler man at man, altså det formørker jo mentaliteten. Man kan ikke tilgive seg selv. Men Jesus, han kunne jo forlede synder allerede i sin livstid. Og for man trodde jo virkelig at det fannes noe som heter synder. Det gjorde jo at de skriftlærte og fariseerne ble mye bredere og ble mye sore, for han kunne fortelle mennesker at dine synder er forlatt, det er tilgivet. Hvordan kunne han si det til menneskene? Jo, hvorfor fortalte han dem ikke den kosmiske sannheten at det finnes ikke noen synd, for alle er jo på høyden av sin utvikling i hvert øyeblikk. Det kunne han ikke, for det kunne ikke mennesker forstå. Og hvis han ville si sådant nå, så ville det bli misforstått. Så tenkte man at ja, så behøver jeg ikke anstrenge meg, for det finnes ingen synd i livet. Så det var jo i hvert fall et press på menneskene at de skulle oppføre seg ordentlig. Men så han kunne tilgive for det, at så følte menneskene at de ble befriet fra det her skuldfølelsen, og så kunne de bli på bedre humør, og så kunne de anstrenge seg til å gå videre og prøve å gjøre det bedre neste gang. Så det var den smarteste veien. Så det var egentlig ikke noen løgn, men det var nødvendig, for Jesus kunne ikke si noe annet enn. Men han gjorde det for at han kunne fortelle alt det andre. Så det var mange mennesker som følte en lettelse. Men så samtidig så gjorde han jo seg til fjende med det skriftlærde og fariseerne. De kunne ikke lide det. Han hadde ikke noen rett til å forlede synder, mener de. Men det kan være stor forskel hva man selv føler er forkert. Altså ens egen samvittighet og omverdens forventninger til hvordan man bør tenke og handle. Det er jo ikke sikkert at de verdier og den moral som jeg har passer sammen med de andre menneskers moral og verdier. Det er ikke alltid man deler det samme verdigrunnlegg. Det er klart at de fleste siviliserede mennesker er enige om at man skal ikke stjæle og bedrage. Og man skal ikke være voldelig mot noen. Undtaget i aller ydelse nødtilfelle. Men det kan finnes mange andre situasjoner hvor de andre menneskers forventninger strider mot ens egen samvittighet. Og det kan være sådan at er man så avhengig av flokkbevisstheten, så kan man altså føle mye skam og skyldfølelse
Fordi man kan ikke leve opp til de forventninger som omgivelsene har på en. Og det finnes jo mange eksempler på det. Det kan være en person kommer i konflikt med sin samvittighet når man blir tvunget til å gå inn til militærtjenest, om man ikke kan nevne at bære våpen eller lære seg skyde på andre levende vesen. I hvert fall har det vært sådan i Sverige tidligere at man ble fengslet om man var militærnekter. I hvert fall om man nektede all form for uddannelse innen de rammer som var militærens. Nå så har Magen innført den alminnelige verneplikt, som det heter. Men det er jo kun et fåtal som behøver gjøre det. Men alligevel, om man nekter, så kan man bli straffet igjen. Og så er jo det at de kan straffe mennesker som egentlig er så odviklede at de har vokset forbi det her med at man skal lære seg skyde og myrde andre mennesker. Så man straffer de mennesker som egentlig er de mennesker som bærer freden innen i seg. Så der ser man en konflikt mellom personens samvittighet og samfunnets krav. Men det kan også være at man for eksempel vil bli vegetar, og så forstår ikke de omgivelsene, de mennesker omkring det her, og de lever måske forskellige retter. De inviterer på noen fest og med, og så blir de skuffede når man ikke vil spise det kødredd, eller hva det er, eller drikke alkohol eller det. Så det er jo også, så avhenger det hvor selvstendig individen er. Altså hvor avhenger man er av familien og flokken og de andres forventninger, eller i hvilken grad man er frigjort og kan tenke selv, og er så stark at man går ikke efter det andres mening, man går efter sin egen mening. Og vi skal jo alle sammen bli mer og mer individuelle og stå på vores egne ben. For om vi gør så som flokken, så vil vi også dele flokkens skæbne. Og det her med vegetarianism, så siger Martinus, at man tror jo at det er en avvigelse, at man ikke lever som de andre. Men om aldrig gik omkring og halte, så ville jo den som gik normalt bli betraktet som avvigende. Det er Martinus selv, som har sagt. En annen ting kan jo være seksuelle preferanser. Altså nå, i vår del av verden, så er det flere og flere mennesker som tør komme ut, som det heter, med sin seksuelle preferans. Men tidligere så var jo det livsfarlig, og man kunne bli dømt, og man kunne jo bli mishandlet. Og i visse länder er jo det livfrem dødsstraff for homoseksuelle. Så man ser her at de forventninger, de skyldfølelser som har sitt opphav i omgivelsens forventninger, ikke lider sammen som de skyldfølelser som man har på grund av sin dårlige samvittighet. At man føler av egen kraft at man har gjort noe som man ikke borde. Så vi har en indre kompass som er vår samvittighet, og den samvittighet er måske ikke lige fra et individ til et annet individ, fordi vi befinner oss på forskjellige utviklingstrinn. Og noen mennesker føler ikke noen som helst dårlig samvittighet med å drepe dyr og mennesker, og andre, de kan ikke nevne å drepe en flue en gang. Så man ser jo at det er man kan ikke gjøre annet enn følge sin egen samvittighet, men den kan være vidt forskjell. Så humaniteten er litt forskjellig. Men det er jo ikke sikkert at ens egen humane evne passer sammen med omgivelsene. Men det er en indre kompass, og hvis man følger sin indre stemme når den vejleder en til at behandle sin næste så kærligt som det er muligt, utan at det begrænser alt for mig på grund af ens resterende dyrske tendenser,
så upplever man mental livvekt i samma grad som det lyckas att lära kärleken styra. Och man undgår att føle sig tynget av alla hennes samvidighetskvaler. Så man ska ju finna den balansen att man gör sitt bästa och om man anstränger sig allt för mig så kan det vara att man føler sig dålig för det blir för stor anstrengelse. Och så man ska ju finna, alltså tillpassa fordringarna på sig själv som är realistiska. Men om man är för dålig och inte anstränger sig det hela tiden så får man också dålig. Men vad betyder det så? Vad betyder syndernas förlåtelse? Då förklarar ju Martinus ord för ett reinkarnationsperspektiv. Både ett vart individ hela tiden är på toppen av sin utveckling och i sin förmåga sett i lyset av individens eviga fortid och med hänblick på det det ska uppnås i framtiden. Ingen kan därför på ett givet tidspunkt vara annorledes än vedkommande nettopp är eller handla annorledes än vedkommande nettopp gör. Från gudomens sida är det därför allt tillgivet allerede på förhand. Man kan ju inte hjälpa för att man befinner sig på ett särskilt utvecklingstrin. Man kan inte hjälpa att man är 5 år gammal eller att man är 20 år gammal eller att man är 30 år gammal. Det tidigare blev kallat synd kallar Martinus ovidenhet. Ingen kan ju handla utifrån ett utvecklingstrin som man ännu inte har nått och vad man följlig manglar erfarenheten. Att synd inte existerar betyder emellertid inte att vi slipper för att ta ansvar för våra handlingar. I kraft av skäbneloven må alla på grund av loven om åsäg och virkning förr eller senare uppleva konsekvenserna av sina handlingar, vilket inte så sällan resulterar i smärtliga upplevelser senare i livet. Och det är ju inte någon straff, men i ett reinkarnationsperspektiv så skäber vi helt och hållet vår egen framtida livssituation. Och därför är det en illusion att man tror att man kan bli rammet av något orfra. För exempel genom ett annat människa. Så det är ju det som jag säger någon annan gång att det är liksom postmannen som kommer med de regningar för det jag själv har köpt. Och så blir man så på postmannen för det han kommer med regningar. Men det är inte hans skuld eller hennes skuld. Så i ett värt ögonblick så investerar vi i vår egen framtid genom vår värmåde och hur vi tänker. Och det som vi upplever nu är ju en blandning av lys och mörker i tillsvarande grad för det vi har skapat tidigare. En blandning av mörker och lys. Men hela tiden drejer det sig om att vi genom lidelseerfaringar förvandlas födelsemässigt. Och humaniteten och kärligheten växer trin för trin. Och när vi inte längre kan nämna att påföra vårt medväsen obehag i någon som helst situation blir vi själv befria för att komma ut på samma slags obehag. Och det är ju det den kosmiska princip som är syndernas förlåtelse. Där var man manglar erfarenhet, där är man nött till att göra erfarenhet. Nya erfarenheter genom de lidelse, alltså de verkningar av det som man själv har skapat. Men där var man redan vid förvägen och var man har ändrat sin bevissthet. Och det där kan jag slett inte göra längre. Ja, så vill man alltså principiellt bli befriad från den karma eller den skäbne som man har utlöst. Men så är ju det, finns ju ett trin emellan det. Så det kan gott vara att man fristes till att göra ting som man egentligen har vuxit för, men inte helt. Så man fristes till att ta risiko, för exempel, eller man fristes till att handla på något som man allerede vid i förvägen är fokert. Men man kan inte lära värre. Och det beskriver Martinus i boken Bönens mysterium.
Alltså, så det här lär oss inte in i fristelse. Det betyder att man ska bero i sin förnuft och man ska bero i sin erfaring som man har. Så att man inte... Han tar ju en massa exempel. För exempel cirkusartister som går på ett snår eller linor eller vad det heter. Och det har inte någon skyddsnät under till. Så därför det är mer sensationellt och så vidare. Så jag vet inte vad det heter på dans, men på svenska heter det domdristighet. Det är det samma. Ja. Så vi ska ju inte gå in i fristelse. Men något människa med dålig samvittighet hänvänder sig till en som de har behandlat dåligt för att be dem om förlädelse. Eller visst det av en eller annan grund lika är möjligt att få tillgivelse direkt från den pågällande person kan man alltså be till godomen och uppleva en lättelse. Att be dem förledes och få tillgivelse utfyller en viktig psykoterapeutisk funktion som har en mentellt läende inverkan på ett människa som vill bli befriad från sin skuldfödelse. För det är ju inte meningen att vi ska gå omkring med det här skuldfödelsen. Men det är ju helt annat om man själv inte följer samvittighetskväll men man blir avkrävet att be dem få läsa för något som de anklagas för att ha gjort. För exempel ett lille barn. Så säger föräldrarna, nu ska du be om tillgivelse. Nu ska du be om ondskuld. Och det kan ju vara på sin plats. Men det kan också ge upphov till traumatiska ting. Den kände filminstruktör i Sverige, Ingmar Bergman, som vi känner måske, vänder ofta tillbaka till sin barndoms traumatiska upplevelse och berättar om hur han blev ydmyget och förnedrat genom att han blev tvungen att be sina föräldrar om förlädelse för ting som han egentligen inte själv förtröd. I sådana tillfällen är det tal om avskåring av begreppet tillgivelse. Tillgivelse missbrukas här som ett medel till att visa sin makt över andra. Så det är slett inte det drar sig om i denna sammanhang här. Nämligen att tidigare i den kyrkliga kristendomen så har det alltså drejt sig mer om att få sina synder förlåtna, alltså bli tillgivet av godomen genom att man vänder sig till Jesus Kristus. Men i det tredje testamentet så är det viktigaste aspekt av alla det att tillgive andra. Alltså forskellen, det är klart att det är gott att jag själv kan bli befri från mina skuldfödelser. Men det är mer viktigt att jag kan tillgive det andra. För ellers kan jag ju inte älska dem. Så Jesu korsfästelse var i följe Martinus den största demonstrationen någonsin i mänsklighetens historia. Även vad tillgivelse egentligen innebär. Mitt i sin dödskamp och sina värsta lidelser väger Jesus för sina bröder att det inte skulle gå dem illa. För de vet inte vad de gör. Ganska visst måtte ju bröderna förr eller senare uppleva konsekvenserna av deras handlingar. Men poängen i hela historien är ju att Jesus trots sin oskuld absolut inte önskade dem något ont eller att det skulle utsätta för någon som helst form för hämnd. Det är klart att de kan ju inte undgå att få sin karma för det att de är medskyldiga till att de dräper en person, isär ett oskyldigt person. Men för det ellers så ville ju det inte kunna utvecklas vidare. Alltså vi må ju uppleva verkningarna av våra handlemål så att vi lär oss skälla mellan gott och ont. Men det viktiga var att Jesus önskade inte att de ville bli straffade. Så det kan gott ske att den karman blev utsatt till en senare lägenhet. Att de inte omedelbart blev straffade. Men det är ju kosmiskt sett omöjligt. Att de skulle bli helt befriade, för så ville de inte komma ner i sin omgivning. Men det var den demonstrationen att de vet inte vad de gör, för de manglade ju erfarenhet. De kommer inte leva sig in i det som Jesus upplevde, de kommer inte förstå det. För deras bevissthet var
ennå på et barnestadium. Så hvorfor skal vi tilgive? Jo, det er jo for at vi må lære å innse at de andre kan ikke være annerledes enn hva de nettopp er. Og at de siden får sin karma, det bør vi ikke bekymre oss om i det hele tatt. Det er jo som det står i Gamle Testamentet, at det ikke er oss det skal hende seg, det er godommens hevn. Men man skal jo i det hele tatt tenke på hevn, for at vi vil jo aldri noensinne ha møtt de obehelige mennesker eller de obehelige situasjoner om vi ikke hadde skapt dem selv. Så det er kun en speil av det som vi har gjort selv. Så selv når man opplever denne grusomme form for tortur som Jesus opplever det, så er det altså en demonstrasjon, den største modell i menneskehetens historie. Og det er fordi hvis Jesus ikke hadde gått inn i den korsfestelsen og gjort denne demonstrasjonen, så hadde man måske husket ham litt og tenkt at det var en meget sød og vennlig mann som levde den gang. Men det ville aldri noensinne ha blivit noen kristendom, og selv om den kirkelige kristendommen ble misforstått, så var jo det kjærlighetsbudskapet og bjergspredikken, det levde jo videre i form av det som presten fortalte i gudstjenesten og så videre. Så, og det har jo satt sin preg på hele det vestlige samfunnet, og menneskerettigheter, og det hele er jo et resultat av den bjergspredikken og det kjærlighetsbudskapet. Så det var jo det viktige, det var jo ikke at Jesus så att han förlade synder och så vidare. Men det var ju nödvändigt att ha det moment med också. Men det var alltså en bekräftelse på att det som han säger, att han var parat till att gå i döden. För det, att man ska älska sin näste och sin god överallt. Man ska älska sina fiender och be för dem som förföljer en. Och det är ju inte så lätt, måske. Alla det griper till svär ska falla på svär. Så vi ska ju komma helt väck från det där hämna oss. Och vi behöver inte bekymra oss om det. Man kan också huska på att när man upplever obehag, så är det den karmen som kommer tillbaka. Så har man betalt det som man själv har sårat. Och så i bästa tillfälle, kommer till ett stadium där man inte mer kan nämna att handla på samma måde, så är man färdig med det. Så själv om man blir dräpt, för exempel i krig eller något, så är det måske sista gången som man upplever det. Och så är det färdigt med det. Så det kristna kärlighetsbudskap är således i sin grundboll revolutionerande och radikalt pacifistisk. Men alligevel så er det de kristne stater som har kriget aldri mer. Og stedet vekk. Så man behøver ikke på noen måte å forsvare seg mot andre og sette seg opp mot det såkalte onde. Men vi har jo lov til å beskydde oss. Men i så fall med fredelige midler. Og når man har forstått hvordan skremmeloven virker, vil det aldri mer være grunn til å betrakte noen som sin fiende. Vi ska alltså trinn på trinn lära att älska allt och alla i alla livets situationer. I det kan aldrig vara någon annan än godomen själv är en höj person som man möter i allt vad man kommer ord för livet. I verkligheten finns kun godomen. Att den höja moral som Jesus har anvist är mer och mindre omöjlig att praktisera på vår nuvarande utvecklingstrinn bekräftas dessvärre allt för ofta. Och där lider jag ens begivenhet. Så vi är tvunget att acceptera vår begränsning i så hänseende intervjuer. Men det motsäger inte att vi alla befinner oss i en konstant framåtskridande utveckling mot ständigt högre mål. Och att vi är inte lika precis densamma i morgon som i det eller igår. Vär sekund får andas vi. Så man kan ju själv, om vi befinner oss på en reise och det tar styck tid innan vi kan nå målet,
så är det viktigt att vi har klart för oss vad är målet. Och att man har måske kigget på ett kort så att man vet varhän man ska. Så själv om vi inte kan bli Kristus, ett Kristusväsen omedelbart, så är det gott att vi kan vara klara över vad det är som är det riktiga och vad som är målet. Och så får man pröva och sätta det i förbindelse med det var vi befinner oss i ögonblick. Så man kan, att lära och tillgive är ju en ämne, det är ett talent som man kan utveckla och träna på. Liksom man kan utveckla och träna på alla möjliga andra talenter. Och man kan ju också be godomen att få hjälp till att tillgive. Och det blir ju lättare om man förstår att genom Martinus får vi en ny måle att betrakta omvärlden på. Så man kan arbeta med sig själv, som jag sa igår, att vår sinn kan komma fri från här, hämndtanke och fjänske. Så befriar vi samtidigt, säger Martinus, från en tung och onödvändig mental byrde. Och genom de kosmiska analyser begynner vi alltså teoretiskt att kunna inse att det inte finns någon orättfärdighet i livet. Ingen djävul, ingen förtappelse, inte ett helvete, annat än det som finns på jorden här, som alligevel har sina lysglimter. Så ingen kan göra orätt. Men jag får ju ta konsekvenserna av min handlingar. Men om jag gör någon person illa, så är det för den personen emotärligt, för den det är obehag. Ellers så vill jag inte få vatt på den personen. Men det betyder ju inte att jag ska ta det till intäkt så att jag söker upp personer för att göra illa. Men samtidigt så finns det ingen orätt. Ingen kan rammas av orättfärdighet. Och det kan ju vara lite svårt att förstå. Det är ju inte någon populär tanke, för så betyder det att ingen är oskyldig. Ingen gång det barn som blir dräpt eller de människor som blir dräkt i kriget eller lemlästade och så vidare. Men det kan man kun förstå i ett reinkarnationsperspektiv. Att allt har en mening. Eller så vill ju allt vara lotteri. Så fanns det ingen förklaring på mörkret. Så mörkret är precis lika så nödvändigt som alltid lyser. Och det så kallade mörkret är alltså kamouflerad kärlighet. Som till sist för fan till den allra högsta lycka för en vär man överhuvud kan föreställa sig. Det finns ingen någon död att vara bange för. När alla själv den mest förhärde förbryder får lov till att uppleva en beskeden form för paradis på vanliga plan mellan två fysiska liv och så vidare. Så blir det gradvis lättare att följa större inre trygghet, tillit och stabilitet. Förbrydaren kan alltså, säger Martinus, att det är nog att man kan följa lite sympati för en hon. Så är det nog till att man upplever paradis på oljeplan. Så ingen kommer till någon förtappelse eller helvete eller något annat än det man får uppleva här på jorden. Men det är här som vi ska lära forskarna mellan mörker och lys. Det där är alltså att försona sig med livet och den världen där omgiver oss. Och därmed också med den högsta, allomfattande gudomliga väsen där kosmiskt sett utgör hela denna världen. Den personliga ego som vi hela tiden befinner oss i växelverkning med. Men inte vi vill eller ej. Det kräver alltså flera jordiska liv. Men till sist blir vi i stand till vår egen kraft att uppleva. Att allt i universum är fullkommet. Att allt är så gott. Och så förmår vi ändligen att häva blicket och betrakta livet sådant som Gud själv ser det. Den kosmiska bevisstet är ändgyldigt blivit avnet för vår sanser. Och slangens profetia i Edens häve har gått i uppfyllelse. Att vi ska lära oss och så se livet med Guds ögon. Och att vi blir genier på att skilja mellan gott och ont. Och rätt och fel. Själv om de flesta människor här på jorden
i denne utviklingen har et anseelig stykke vei at legge oss innen vi når så langt, så Ståle altså gir så eksempel oss i møte som historiens største forbilde. I det er mer enn noensinne. Kristendommen er ikke død. Tilgivelse vil bli et hvert menneskets fundamentale livsholdning i den kulturepoke som fra nå er begynner å folde seg ut overalt i verden. Når Jesus til tross for at han var ordens skyld i noe som helst ondt, kunne komme igjennom en pinefull korsfestelse uten å tappe balansen og uten å ville hevne seg på sine brødre, borde vi vel nok så smått kunne lære å bære oss i sammenligning ofte bagatellaktige hverdagsproblemer og vanskeligheter. Vårt forholdsvis små kors, nålestikk som Martinus sier, som vi for øvrig på grund av egne tidligere handling og i kraft av urokkelige skjebnelov selv har skapt, uten å bli bevrede, uten å skjelle ut på livet av vårt medmenneske. Det var jo litt som Jesus selv sier, at ta deres kors på dere og følg meg efter. Og det kan ikke være noen større anbefaling enn det som vi hørte. Takk. Så det der med tilgivelse er jo helt klart en stærk sag. Og selvfølgelig skal vi tilgive alle dem vi har forvoldt sager, ting og sager. Men en ting som jeg har oplevet, og som jeg kender andre som har oplevet, hvis vi ikke tilgiver oss selv, både det vi har været udsat for, at vi har tilladt det, fordi det kan kun lade sig gøre, hvis vi tillader, måske på det ubevidste plan, men at vi tillader, at vi har taget imod den ting, som har forvoldt os skade, men også, at vi har sendt ud, for før kan vi ikke blive helt befriet. Og så kom jeg til at tænke på, i forhold til alle de der ting, der kommer ind med muslimer, især, at dengang vi var korsridere, så det er måske bare prisen, vi får tilbage for alle, altså hele Europa, med de korsridere, vi sendte ned, og med Jesu ord kappet hovedet, og hvad vi ellers gjorde af vold og alt muligt andet. Så det var bare sådan, alt det, der poppede op i mig, i forbindelse med det der foredrag. Men tilgiv os selv, både vi har tilladt, og det vi har gjort, for ellers kan vi aldrig nogensinde blive færdige i den der tilgivelsesproces af min oplevelse. Hvad betyder det at elske andre? Er det mentalt? Er det følelsesmæssigt? Er det energimæssigt? Der bliver spurgt om, hvad betyder det at elske alle? Betyder det, at man tør eller energimæssigt? Er det sådan, forstået? Er det mentalt? Er det følelsesmæssigt? Mentalt? Er det følelsesmæssigt? Er det følelsesmæssigt? Eller er det energimæssigt? Altså, det er jo en organisk vækst, som kommer indefra, som hele tiden vokser, og som gør, at til at begynde med, så kan vi på sin højde elske den ægteskabelige part, og ikke engang den part elsker vi egentlig, for det er jo baseret på ejendomsbegæret. Men som er polforvandlingen og det hele, så udvikler man humanitet, så man får jo lyst til at være til glæde og velsignelse på sine omgivelser. Og man får mange venner, man får mange interesser, og det er liksom en varme som vokser, og som det blir mer og mer varme i ens indre. Og så får man lyst til at uttrykke den på forskjellige måter. Ikke så at det blir kval, at man ikke tillater seg selv å leve, men at man blir selv glad når man ser at de andre, når de andre blir glede, så blir man selv glede. Og til sist, så er det jo ikke kun teoretisk. Altså, det er jo bedre at kunne elske teoretisk, eller ikke alt, ikke i det hele tiden. Men det kommer jo til det at vi kan elske hverandre uden begrensninger. Men det er jo et stykke vei, for det er jo at vi skal bli helt frigjort. Vi skal jo bli ferdige med hele det ekteskapelige sympati, og det der med at det er to kun og så videre. Og sedan så er jo det der lengsel at møte et annet menneske er jo i virkeligheten at møte jordommen. Så det kan jo ikke være noe høyere med helhet møte enn at man
att man kan älska hinanden mentalt och fysiskt och på alla måter. Jag vill lige sige, det där med att möta den annan, det beskriver han mycket poetisk och mycket smuk i den där bladet av Guds billedbog. Mm. Det är en småbog där han egentligen sammanligner mötet och avskeden med människor, liksom en sommarmorgon, hvor man möter, alltså hvor man står tidigt upp och solen står upp. På den där blide måde ska man möta dem, och det är liksom när aftensolen går ned, då ska man förlade dem. Då ska man också gå in i livet och förlade livet. Så det är faktiskt den måde han beskriver på som exempel. Ja, jag kommer att tänka på alltså kärleks budskapet har ju blivit gradvis ordvasket genom århundraden. Och i och för sig så kom ju Luther, protestantismen, som en, vad kan man säga, befrielse från de nåle och de dogmer som fanns tidigare. Men samtidigt så innebär ju det att istället för att vi ska pröva och följa Jesu exempel, så säger Luther att det är inte gärningen, det är inte det som vi gör som har betydning. Det är kun tro. Så betyder ju att kärleksbudskapet blir än mer ordvasket och kommer i bakgrunden i den kyrkliga kristendomen. Istället för att man ser Jesus som modell. Luther han har ju det ord att alltså gode gärningar, det gör inte ett människa gott. Men ett gott människa gör goda gärningar. Mm. Ja, i bästa tillfället. Jo. Lars? Ja, kan man säga att Jesus hade medlidenhet med hans bödlar? Ja. Man kan gott säga att Jesus hade medlidenhet med sina bödlar. Jo, självklart, det hade han. Det var i alla fall förståelse. Ja, men han hade nog med lidenhet också. Det var ju synd på den att vi skulle uppleva allt det obehagligt som det påför andra. Men när han säger det han ber Herren om att de blir fritid för deras... Ja, det betyder... Bedre på laden, så de ved ikke, hvad de gør. Ja, det betyder ikke, at det bliver fritaget i al evighed. Nej, men han kan jo ikke ønske, at fader skal fritage dem fra karmaen jo. Nej, det kan han ikke bede. Det sådan kan han ikke mene. Nej, han mener kun, at det kan måske udsættes lidt, så at det får chancen at bedre sig. For ellers bliver de jo fritaget for lærdommen. Ja, ja, nærmest. At hvis vi hakker det der danske ord i stykker, at lide med lidenhed. Jeg tror, at Kristus havde med følelse, i stedet for at lide med. For hvis jeg lider med en eller anden, jamen så drukner vi i snot og tårer, i stedet for, at det bringer os frem begge parter. Men jeg tror, at ordet, jamen der er mange, der går imod Martines egne ord, fordi jeg mener stadigvæk, at når Martines skriver medlidenhed, han taler om medlidenheds evnen, og man skal ofre sig for de andre, skriver han. Han mener jo virkelig ordet ofre sig. Og så selv gå ned. Nej, det siger han ikke. Det siger han ikke. Det er vores egen fortolkning. Altså, han siger nemlig, altså han mener jo de der gamle danske ord, og medlidenhed, det betyder, at det er faktisk et meget positivt ord, hvis du går 100 år tilbage eller 50 år tilbage. Der er ikke noget negativt i det. Og det vil også være forkert at omskrive den med compassion eller medfølelse eller alle de der ting. Det er selvfølgelig der ord på korset, hvor Jesus skal have sagt, at fader, hvorfor har du forladt mig? Og det forklarer Martinus med, at han i sin värsta lidelse på ett ögonblick mistade sin kosmiska bevissthet för det levet var helt rystet av det förfärliga alltså som han upplevde. Men så kom, när han hade sagt otäligt det ordet, så kom det tillbaka. Och så fick han kraft att säga det år att tillgiva dem, förlädda synder för det vill inte vad det gör. Så det var i ett kort ögonblick så var det sådana förfärliga pinsler, så han miste medeltidigt sin kosmiska bevissthet, men den kom tillbaka. Så förklarar Martinus. Det går ont om det korsfäst. Ja. Man kan ikke trække ved. Ejner? Ja, der er jo også berettet, at Jesus græd over Jerusalems skæbne. Han vidste, at de ville gennemgå en hård skæbne. Så der græd han. Oh, ja. Og det findes jo også det der, at
som Martinus skriver, att man vill bli i stand tills hellre själv att lida än att andra ska lida. Alltså man påträcker att lida själv. Men det är ju inte det att man ska uppsöka lidelse. Men man önskar alltså inte att det är andra. Man tar hellre det på sig själv. Och det är ju att man offrar sig. För exempel om man lever i ett äktenskap och den andra part vill bli olycklig om man får leda äktenskap, så blir man hellre i äktenskapet på det och väntar tills bägge parter är eniga om att skiljas. Där finns ju också folk der gør det der med ægteskaberne, det bliver ægteskaberne på grund af børnene. Ja, fordi hvis de træder ud, ja, så er det ikke så meget for partneren. Mm. Børnene vil lide mega meget mere, hvis den ene partner træder ud, især den, der har hånd om børnene. Ja. Eksempelvis. Jamen, jeg tror, det var... Men jeg synes, at det ord med lidenhed, altså lige der, da Martinus får sin kosmiske bevidsthed, jeg har forstået, at han var nødt til og holde op med at køre med sporvognen, fordi han led med de mennesker. Hvis sporvognen var fyldt med mennesker, så kunne han føle deres sygdomme og deres smerter. Så jeg tænker, det er lidt mere en medfølelse, han led med. Det var det er meget dybere. Det er meget, meget dybere ord. Medfølelse, det er kun på overfladen. Så det er det, jeg tænker måske. Altså, det er, han lider sammen med dem, jo ligesom han Jesus. Han oplever følelsen. Han oplever simpelthen følelsen, når Jesus ser jo Roms, eller Rom, hvad hedder Jerusalems ødelæggelse over 70, hvor den bliver totalt destrueret, og alt bliver ødelagt, så ser han jo et fremtidssyn, og så græder han. Han lider sammen med dem. Jesus lider sammen med dem, når han græder, og han lider jo også sammen med dem. Han har jo medlidenhed med dem. Det er jo ikke bare, han har medfølelse. Altså medfølelse, det er sådan her. Det er godt. Ja, det andet er noget, der er meget dybere. Det er altså virkelig noget dybere. Det er fejl, det er forkert. Henrik? Jeg er ikke enig. Nå, det er dejligt. Jamen, altså, sig det noget. Det er fuldstændig ligegyldigt. Ja. Vi har hver vores opfattelse, ikke? Jo. Min opfattelse er, at hvis han, selv verdensgenløserne, ikke kan tåle at køre sporvogn med en mand med nyresvigt, om at holde afstand, for ikke at lide for meget med ham, ja, så er det jo ikke meningen, at vi andre skal blive syge eller lide unødvendigt. Medfølelse, det tolker jeg ligesom med Hanne, ikke? Ja. Men det er fuldstændig ligegyldigt. Det kan vi have hver for sig. Ja. Man skal jo lige sige den korte ting til det med sporvognsperioden der, som Martinus havde. Han kunne jo godt, han kom jo igennem, da han fik kosmisk bevidstheden, alle de her lavpsykiske tilstande med klaverjancer, han kunne mærke og kunne føle, alt det der, vi går rundt og siger, vi er så sensitive, specielt for en sensitiv. Det er sådan næsten blevet en måde, at folk går rundt og siger det, jeg er selv særlig sensitiv. Han gik igennem en særlig sensitiv periode over noget en kortere tid, og det var et helvede for ham overhovedet at være, og han havde samfølelse med alle mennesker. Han følte deres, ligesom en healer gør, at de føler, hvordan den anden har det, og så går de tilbage til sig selv. Ikke? Man er i et fælles rum, og så er man tilbage i sig selv. Og det var det, han og det lærte han, så sagde han, det måtte jeg jo lære at håndtere. Det er der jo mange af de her særligt sensitive, der måske også kunne sige til dem selv, det må jeg lære at håndtere, ellers ville han jo være ukampdygtig resten af sit liv. Det blev han ikke. Han lærte at håndtere det, og så være stålsat. For det dobbeltpolede menneske er jo betegnet af den tilstand, at som han selv beskriver i livets bog, at det har en jernstyrke, ligesom en general, fuldstændig maskulin, hård side, og så har den der totale blide side, der er blødere end den blødeste moderhånd. Man har begge sider i sig samtidig, og det havde Martinus jo, men han skulle lige igennem den der mellemperiode. Ja, men han bad jo om at blive fritaget for de der, i hvert fald deres tankemønstre og sådan noget. Ja. Det bad han jo om. Altså han har jo selv sagt, at han bad om at blive fritaget for det, fordi det var for hårdt for ham. Så det var ikke praktisk heller, så kunne han ikke koncentrere sig om det, som var hans mission. Ja. Så derfor bad han om